Men vadå? Vad är det som försiggår? Vad är det som försiggår? Aha! Du vill att jag ska byta din blöja? Det får du göra själv. Jo, här får du faktiskt ta en egen blöja och sätta på själv. Jag klarar inte av att göra det längre. Jag tycker det luktar fäckligt. Ja, det kan vara lite krångligt att börja, men du lär dig. Förstår du? Bra. Ja, det är inget att gnälla över. Det är bara att sätta igång. Här har du lite våtservetter också. Ta lite våtservetter också. Hallå? Jo, du måste ha våtservetter, Cocobello. Bra, nu har du båda. Ja, men det är faktiskt ingenting att gnälla över. Du får göra det själv. Ja.